31 och 15, eller 41-10. Niklas undersökte hur snabb varm choklad i en termos svalnade. Temperaturen var från början 60 grader. Han fann att temperaturen efter x timmar var 60. Så det är 6x. Ska vi titta? Och där nu då, är frågan. Vilken temperatur hade chokladen efter 2 timmar? Så det betyder x är lika med 2. Så har vi 60, så tar vi 6 multiplicerar med 2. Så har vi 60, så tar vi med 12. Så har vi 48 grader Celsius. Vi tittar på B. Vilken temperatur ger trycket efter 12 timmar? Så har vi x är lika med 12. Så har vi 60 multiplicerar med 6 multiplicerar med 12. Så har vi 60 multiplicerar med 60 plus 12, 72. Så har vi negativ 12 grader Celsius. Sedan då är svaret du fick i B rimligt förklara. Det är lite svårt för mig att förstå för att komma på att det här är rimligt. Därför att dricker man kanske choklad, det ska man inne eller man i naturen inte är väldigt, väldigt kallt. Kall vinter kanske. Så det är lite orimligt det här. Det kan inte vara minusgrader inne i termosen. Så, nej. Jag svarar orimligt. Därför att om man är till exempel rumstemperatur och det är mellan 20-25 till exempel. Då kan termosens temperatur kan inte bli mindre än rumstemperatur. Det är omöjligt. Orimligt som man brukar säga.